för er som har fått låna ett extra bälte och knytas till era bebisar så ber er lämna kvar dem i stolen närmast gången. Lämnar ni kvar någonting här ombord så kommer det att lämnas kvar här på Arlanda och återfås genom att ni tar kontakt med den här flygplatsens lossna avdelning. Jag tar en titt i stolstickan framför er och lite senare om en stund i hantillerna så att ni inte glömmer kvar något.